Ja, kära vänner. Det är tider som vi har aldrig någonsin upplevt tidigare. Med viss naturlighet, givetvis. Men vi har aldrig ens varit i närheten av att uppleva något som liknar det här. Det är mycket speciellt i världen just nu. Vi skriver den 3 november 2021. Och minsann, häpnadsväckande nog, oväntat helt enkelt, så är det onsdag. Och då, på onsdagar, då är det som alltid. Då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, det är otroligt vad det sker saker. Många kan nu se hur det här tuggar sig inåt. Tugga för tugga på elefanten. Det sker i en avmätt takt för att hamna rätt i förhållande till opinionsbildningsklimatet. Att skapa den optik som ger en bild av att ja, det här är inte vad vi trodde direkt. Det här är någonting helt annat. Och människor börjar bli ytterligt tveksam, även på den sida staketet där man så att säga ganska istadigt har hävdat att Kent Werne, det är en verklighetens anförare av stora mått. Till exempel, så är inte fallet. Och det ser allt fler nu. Det är otroligt roligt att se hur bra ni har utvecklats. Hur bra det här rör sig framåt. Hur duktiga ni har blivit på att föra er retoriskt. De argument ni använder. Den retorik som ni håller er med. Perfekt. Språkutvecklingen är vägen. Ni ska ha det största av alla tack för det. Ni ska även ha tack för att ni stöder folkbildningsprojektet med gåvor på Swish och Patreon. Att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni följer telegramtjänsten. Det är naturligtvis som vi har sagt tidigare. Det är inte så att det här är någonting som sker bara en passant eller av en händelse eller slump. Det här är någonting som är noga planerat under väldigt, väldigt, väldigt lång tid. Det är enorma krafter i rörelse. Och det är fantastiskt att se hur väl ni nu läser bilden över helheten. Det är bara små skutt emellan i korstabuleringen så får ni ihop det. Men lägger man ut det tillräckligt tydligt, ja, då kommer det bara så. Helt perfekt alltså. Jaha, och mycket av den här optiken är ju så att säga övertydlig av den anledningen att det faktiskt måste vara så. Och när man har först då publicerat den här listan på Davos-deltagarna med en sökfunktion då, så kan man ju kanske undra om ja, var det där så, om man nu ska hålla det här lite hemligt. Nej, men det här är precis som med Facebook. Facebook är skapat av underrättelsetjänstkollektivet med ett syfte. Så enkelt är det. Och man skulle till och med kunna säga så här att Facebook är skapat med ett syfte och det syftet har haft ytterligare ett perspektiv. Det har varit att det här ska kunna kontrolleras när vi har kommit fram till målrakan, eller den målrakan som vi nu befinner oss på. Och det är naturligtvis rätt så kul att konstatera att det här går enligt plan. Precis som det ska. Dock är det ju här någonting som skiljer sig lite grann länder emellan. Det är till exempel inte lika lämpligt att köra den typen av retorik som vi håller oss med i USA ännu. Det är inte samma. Å andra sidan kan man säga så här att de kör nu exemplet med centralbankerna då och att de är då ja, ägda av privata intressen och det kan man ju ha invändningar mot såklart, men det är ju samtidigt på det viset att
det här med äga och kontroll, det är ju inte riktigt detsamma. Det är olika saker. Och det räcker ju med att ha så att säga en centralbank som man äger, och sen så att säga koncentrerar man allting dit, och det råkar ju då Federal Reserve New York då det här handlar om. Och ja, så att säga, det här med att äga och vad som är, vad det innebär, det är ju någonting som folk måste faktiskt börja tänka på. Men för att återgå till Davos då, så är det ju rätt uppenbart då när man har lagt upp den här listan på de här svenska deltagarna. Det är ju så att säga ett axplock av de figurer som arbetar för den djupa statens räkning. Det är ju liksom inte så mycket att diskutera om i den meningen. Det är helt givet vad det här är för någonting. Och i USA har man ju en lite annan syn på sin egen storhet. Och sen har man dessutom en annan grund i det här att stå på. Man har en konstitution som faktiskt är användbar till stora delar. Medan vi här i Sverige har någonting helt annat som inte går att använda till någonting utom att ta bort bara. Det är bara så. Det är inte mycket av det här som är någonting att ha. Vilket också tyvärr dömer de som har ägnat sig åt att försörja sig själva på det här systemet. I någon mening faktiskt blir helt idiotiskt meningslösa figurer. De har liksom ingen roll i en för samhället långsiktig hållbarhetsutveckling. Det har uppenbarligen inte verkat ledande i någon som helst omfattning av betydelse. De är helt enkelt moralfilosofiskt tappade. Så enkelt är det med den saken. Sen må man tycka att det är tråkigt eller inte, men så går det kanske när man är kärna i det här spektaklet. Och amerikanerna har kommit fram lite längre också i den meningen att man har nu konstaterat till exempel att det handlar ju då om det moderna krigets största del, de här 80%, och det handlar om informationshantering, och då inte till någon ringa omfattning om då internet alltså. Ja, och de här techjättarna, de är ju så besvärliga hit och dit, men det är fortfarande så med de här besvärliga techjättarna att de måste ha någon form av tillgång till hårdvaran i telekominfrastrukturen. Det är bara så. Och där har amerikanerna kommit lite längre faktiskt. Och det här med Facebook, det är ju ett paradexempel i den meningen. Det kommer ju få klä skott för en rad olika saker nu naturligtvis. Till exempel i materialrättsliga frågor angående det här metabegreppet då. Det kommer ju också upp senare i det här myset. Vi kan väl säga att när det gäller kraftförsörjningen så har man ju inte missat det i USA. Medan här i Sverige har vi en tendens att titta på pengarna istället. Och vi har liksom ingen riktigt bra idé om hur de här prisbildningsmekanismerna ser ut så, egentligen i verkligheten. Utan vi sitter med och skriker för det dyrt för vår egen plånbok. På det viset. Det är som att sitta i en läckande roddbåt och bli blöt om fötterna liksom. Men bara vi får dra upp våra fötter och bli torra om fötterna så gör inte det så mycket tycker vi. Det blir lite kortsiktigt tänkande helt enkelt. Det räcker inte hela vägen. Och i de här sammanhangen så måste vi nog tänka till lite grann också. Vad är det rimligt att samhället svara för egentligen och varför är det på det viset? Nu har Sveriges elsystem hotat rikets säkerhet, ja, anser då en Peter Wemblad i Svenska Dagbladet. Och det är ju ett steg i den riktningen som vi pratar om nu. Då måste folk faktiskt förstå lite, vad fan är det här för någonting? Är det rimligt då att ett enskilt vinstmaximeringsintresse sätter sig som tullstation mellan människor och kraftproduktionen? Är det rimligt det? Är det bra för miljön? För att ta ett kärt ämne i de här sammanhangen. Är det lämpligt? Är det långsiktigt hållbart? Kommer det här företaget att offra sig för allmännas bästa? Det står inte så i aktiebolagslagen att det ska göra det i alla fall. Det är helt säkert.
Det står ingenting i aktiebolagslagen om att man ska göra någonting annat än att verka för den egna vinsten. Är det ens lämpligt att det här ligger i den bolagsformen i så fall? Kan man hävda det ens med förståndet i behåll? Det kan man nog inte faktiskt. Det är nog svårt. Ja, det säger sig självt att Sveriges totalförsvarsförmåga är beroende av att vi även i en kris eller krigssituation har tillgång till elektricitet, veckans understatement kan man väl säga. Utan el slås viktiga samhällsfunktioner ut från sjukvård till bankernas betalningssystem. Om strömbrytaren slås av riskerar Sverige att inom dagar eller veckor likna ett förmodernt, ett uråldrigt land. Ett sådant samhälle har mycket svårt att stå emot fientligt angrepp. Och det här sista då med fientligt angrepp, det får man väl se för vad det är för att vara i Svenska Dagbladet. Att, vad ska de skriva? Det går inte att ta för stora steg här nu. Det går inte, det får vara lagom helt enkelt. Och då måste man göra så här helt enkelt. Och ja, det är, men enligt Försvarsmakten då så är det svenska elsystemet nu så instabilt att det hotar Sveriges säkerhet. Ja, det tror fan det. Det tror väl fan det. Det har ingenting att göra med Sveriges säkerhet för det första. Har aldrig haft sen man bolagiserade det här och privatiserade Svenska Kraftnät och så vidare. Och de här små åtgärderna har naturligtvis smugits på efterhand. Det har kokats groda big time i det här. Och i konsekvenserna av det sitter vi och badar nu och nu börjar det bli ganska varmt. Och ja, som sagt, det är upplysning som är vägen ur det här. Det är alltså ingen idé att sitta och prata om att man blöt om fötterna och att det är invandrarnas fel och så vidare. Det är kärnan på det här som är problemet, rotproblemet, grunden. Där ligger det. Och det gäller att bygga optik ända ner till att tillräckligt många förstår tillräckligt mycket. Att vi får en tillräckligt medvetande befolkning i det här. Tillräckligt många förstår att de tidigare känslogrunderna och värderingarna, de var tämligen misslyckade med avseende på hur verkligheten ser ut. Man hade liksom ingen aning om hur spelplanen såg ut helt enkelt. Jaha, och ja, det är ju lite sådär eljest. Försvarsmakten anser det nödvändigt att påpeka att sårbarheter och komplexitet i elsystemet kan utnyttjas av en antagonist för att genomföra en attack mot elsystemet, skriver generallöjtnant produktionschefen Johan Svensson. Han är direkt underställd militär eller överbefälhavaren då, Micke Underlivsporslin med Y-front alltså. Och det kan man ju tycka både hit och dit och kanske är signifikativt för situationen i stort i det här. Den är alltså inte i stort nöjaktig som gamla militärer plägade säga en gång i tiden, på den tiden de hade språkvård i ryggmärgen. Det var viktigt en gång inom militär verksamhet att man hade ett språkbruk som inte gick att ta för någonting annat än vad man menat att vara. Ja, textstycket är hämtat från Försvarsmaktens yttrande över Energimyndighetens förslag till nationell riskberedskapsplan för elförsörjning. Något som Sverige inte haft tidigare, men som nu tagits fram som till en följd då, det är tillföljt så här, men som till en följd av en EU-förordning. Och det kan man ju tycka är oerhört uppseendeväckande eller anmärkningsvärt. Menar man på allvar att Myndigheten för samhällsskydd och beredskap helt enkelt har bommat den detaljen? Hela tiden, dessutom. Vi har aldrig haft någon. Vad kan det bero på egentligen? Hur många olika anledningar finns det som går att uppbringa som förklaring till att vi aldrig haft någon sån? Visste man inte att saker och ting var elektrifierade? Eller hur kommer det sig? Fanns det inga viktiga funktioner som krävde elektricitet? Eller hur tänkte man här? Eller är det något annat som har gjort att det är så här? Alltså, mer stabilt än så är inte det här systemskicket. Det är ren jävla löja och ingenting annat. Och att det här dessutom finns utspritt över hela planeten med samma operatör av kraftsystemen och telekominfrastrukturen.
det är väl ändå lite mer än bara anmärkningsvärt, skulle jag vilja påstå kanske. Tänk att alla diktatorerna, som vi brukar säga, missade den detaljen. Vad kan det bero på? Vad kan det bero på det här? Mm. Återigen, det är för jävla trist alltså. Med alla dessa alternativ, ja, rörelser eller vad jag kallar det för, som faktiskt skiter i det där. Att amerikanska medier som X22 och såna här, vi har ju inte så att säga lagt så mycket, vi pratar inte så mycket om dem, och det är egentligen skälet att vi vet att de måste dra det där i sin takt. Och vi vet ju att vi vet lite mer, just i den meningen i alla fall. Och vi är lite mer på framkant när det gäller bankerna, och vi är lite mer framkant när det gäller, ja, det moderna krigets delar och liksom, och så vidare här. Och vi har ju den här strukturen rätt så nära inpå oss, skulle man kunna säga. Det är klart att ett så stort land har inte, det är väl inte så lätt att hålla reda på allting på det viset. Men därför har vi inte heller lagt så mycket på att, jag ska säga, tycka det är bra eller tycka det är dåligt. Och de kan ju behöva ta lite omvägar också. Då kan det bli lite hack i de här sändningarna. Och då, men de är alltid flitiga. När de missar några dagar sådär, så då kommer de alltid upp med dem efteråt, senare då sådär. Och det kan man ju ha viss förståelse för. Och det är väl inte utan att det finns en hel del datorinblandning i just den typen av sändningar då. Det ska vi nog inte underskatta, om vi säger som så då. Ja, förutsättningen för det i alla fall. Och ja, yttrandet från krigsmakten eller försvarsmakten då, och det här är ju lite speciellt alltså, man pratar om försvarsmakten, och det rör sig alltså i så fall om någon form av angrepp då på landet eller så. Och ja, ni hör ju själva. Är det Mali vi ska befinna oss då, i händelse av att de kanske anfaller därifrån, eller vad är tanken här nu egentligen, va? Mm. För det finns väl inga företagsintressen som man är där och, ja, så att säga, indirekt verkar för då. Det är ingen som har tänkt så alls. Någonsin ens. Det är bara en slump att den här jävla telekominfrastrukturen, den finns alltid där de här reguljära insatserna finns. Ja. Och dessutom finns det naturligtvis en hel jävla uppsjö med annan militär verksamhet, paramilitär verksamhet och så vidare, som också används i de här sammanhangen. Och det är, som vi har sagt så många gånger, om den gamla generalen närstående som sa så här, eller säger så här, att om folk förstod hur svängdörrarna såg ut mellan generalstabskåren och det militärindustriella komplexet, så skulle den här diskussionen inte finnas. Då skulle det här vara avgjort redan. Lite grann som Henry Ford sa, om folk förstod hur det ekonomiska systemet fungerar, ja, då var det revolution på dagen, helt enkelt. Och det är väl lite så det är. Yttrandet hur som helst är som brukligt när myndigheter formulerar sig en kraftfull markering av på bitvis svår genomtränglig prosa, sån här, ja, som det som inte är riktigt svenska utan det andra, kanslisvenska alltså. Ja, försvarsmakten oroar sig för bristande robusthet och resiliens. Det förstår allihopa vad de menar med det här. Det sistnämnda är en teknisk term för ett systems förmåga att stå emot och klara snabba förändringar. I texten understryks också två av de krisscenarier som beskrivs i planen som är självförvållande då, eller självförvållade. Planen anger två scenarier som försvarsmakten uppfattar ligger inom sektorns fulla mandat och styra över. Det är ju i och för sig lite speciellt, får man säga. Där är ju på något vis så att där frånhänder man sig alltså ansvaret till de här enskilda intressena och ta ansvar för landets vidare situation i det här. Och om man säger så här då, att om de här nu i någon form av strikt mening då driver verksamheten utifrån vinstmaximering, så kan vi ta då ett typiskt fientligt land då som Ryssland, eller ett typiskt fientligt land som Kina, med fientligt då inom citationstecken, alltså big time. Sådär. Så kan man ju faktiskt tänka sig så här, och de här två ekonomierna, de är ju en smula större än Sverige. Lite grann i alla fall. Inte mycket, men lite. Så lite bara. Och om de här bolagsskojarna då, rackarna då, rackarpacket,
Är det vinstmaximeringsorienterade? Ja, men vad är det som hindrar att de här supermakterna bara liksom, nej men vi pröjsar av er nu här så gör ni som vi vill istället. Det är ju så, annars åker ni ur våra länder och de marknaderna är oändligt mycket större än vad den svenska marknaden är. Och någonsin har möjlighet att bli. Och de är ändå tvungna att hålla sig till lagen då, skulle man kunna säga i någon form av mening också. Det kanske inte blir så bra. Vem vet? Jaha, det är för Försvarsmakten konstaterar då att ja, varianter av krisscenarierna har redan inträffat och påverkar elsystemet i fredstid. Lärdomar från dessa händelser borde ligga till grund för en sån här plan, ja, där arbetet med ständigt stärka elförsörjning och mot svåra påfrestningar visas, avslutar Johan Svensson. Och då är det ju också lite märkligt då att Försvarsmakten bollar in det här i det politiska systemet, det här som styrs och kontrolleras av enskilda intressen, som alltså tar ut en inte ringa ersättning för den här hanteringen då. Är det verkligen bra det här? Eller är det här så jävla dumt som man tror inte nästan är sant när man staplar upp det på det här viset? Ja, det är väl ingen svår fråga egentligen faktiskt. Det är en ganska lätt fråga helt enkelt. Jaha, Försvarsmakten konstaterar att varianter av krisscenarierna har alltså redan inträffat. Alltså. Jaha, det är ju lite snyggt ändå. I samtal avstår Försvarsmakten från att utveckla innebörden av skrivningen utan säger bara att den framgår av texten. Kanske ska man se det rätt fram av budskapet som en signal på att statens militära gren kommer att växla upp sitt publika engagemang för Sveriges elförsörjning. För även i mitten av november deltar Försvarsmakten, något oväntat, på energibranschens årliga konferenshubb för att diskutera framtidens robusta och tillförlitliga kraftsystem. På konferensen deltar däremot varken energi- eller försvarsministern. Det kan tolkas som ett tyst budskap. Och med historiska konnotationer, vår beredskap är god, som Per Albin plägade säga en gång. Och då med fördel så lyssnar man alltså på Carl Gerhards melodi om Per Albin Hanssons Demagogi Groggi Vals. Den kommer ni ihåg nu. Demagogi Groggi Vals. Ja, det är fläsk, margarin och folkkonjak och hela middevitten helt enkelt. Och ja, det är ju vad det är och det är ju ingenting som är nytt. Och jag har ett antal försvarsbeslut här sedan, rätt många faktiskt sådär, till och med. Och ja, sedan 20-talet och sådär, det som jag brukar säga. Det har förefallit vara på det här viset i alla fall, som att den sista gången det handlade om egentligen någon form av, eller ens försöka ge sken av att det handlade om att försvara landet militärt eller något sådär, i den meningen, det ser ut att ha varit 1925, men det är naturligtvis inte alls sant, för det har aldrig varit sant. Men det var i alla fall att man slutade ge sken av det där alltså. Sen har det bara varit uppenbart vad det har handlat om och ingenting annat. För det var ju trots allt så att Bofors tillverkade fältartilleri på licens, alltså licenstillverkade fältartilleri åt Krupp. Det började man med redan 1919 och då hade jävla knappt pappret, eller bläcket på pappret torka på det här jävla Versailles-traktatet. Och då var ju cirkusen i full gång med att ja, köra igång det här via Mellanöstern, via Asien och så vidare, med alla de små fiffiga gubbar som åkte runt och gjorde olika åtgärder och insatser för att vidmakthålla och förbättra den djupa statens situation. Det ska man också komma ihåg nu. Historien måste få följa med i bedömningen av nuet. Och sen extrapolerar man från historien via nuet till framtiden. Och ser man ungefär var man kommer landa. Lite grann sådär. Och ja, vi har en hel del att minnas faktiskt. Och det är naturligtvis viktigt därför att göra befolkningen historielös. Det är klart. De viktiga delarna måste bort, annars faller det här som ett korthus, helt enkelt. Jaha, och många tycker att det här är konstigt egentligen, vad de ser. De förstår ingenting av det här, och det må ju vara så. Men det handlar inte om dem i det här. Det handlar om er. Det handlar om de 20% som kommer påverka de här 80% som inte förstår så mycket. Och så måste få de här 80% att förstå lite till.
Och sen växer det här organiskt. Och en gång så kommer siste man bland de 80% att förstå lika mycket som individer långt fram i det här. Det är så det här går till organiskt. När det medvetna medvetandet ska växa. Och så måste det gå. Det är lösningen. Det finns inget annat. Det är den enda garanti vi har för att inte hamna i samma situation igen. Att till givna förutsättningar upprepa ett beteende och förvänta oss att få olika utfall. Det är enda vägen. Så, Sverige tar över befälet för elitstyrka i Mali. Och det är väl inte sådär jättemärkvärdigt egentligen nu. De flesta börjar förstå vilka företag det här handlar om. Och vad det här egentligen är grundat på. Och det förstår kvantatorerna på den sida som motverkar den djupa staten också. Det är helt säkert. Helt jävla säkert. Jaha. Vidare så tyckte inte Erdogan att det var någon höjdare sådär med det här klimatmötet. Och han åkte direkt hem till Turkiet och det tyckte jag var lite festligt sådär. Och så är det en bild på då Boris Johnson och Recep Tayyip Erdogan. Och eftersom Boris Johnson pratar turkiska då för säkerhets skull. Hans farfar var ju turk då. Och det här är ju någonting som har en rätt så lång och intrikat historia bakom sig alltså. Och det är ju faktiskt helt fantastiskt. Och det här bildvalet är ju, man kan säga så här, det är rätt uppenbart att de här människorna har pratat med varandra förr då, om man säger så här. Och den bilden är från Omni. Och vi kan väl säga så här att, ja, Erdogan kan spela boll, fotboll helt säkert. Och ja, Boris han vet ju som sagt hur man spelar för att vinna. Så är det också. Och de kan hålla masken och de kan spela teater. Det är inte så lätt. När det är den nivån på motståndet och göra någonting åt det faktiskt. Och understödda då samtidigt av rätt så rejäla krafter i övrigt. Då gäller det jävlar att bita ihop om man ska få till någonting. Det lyckas alltså inte i det här fallet. Jaha, och Barclays vd avgår efter kopplingar till Jeffrey Epstein. Och Barclays äger ju någon form av kortföretag tillsammans med någon form av svensk bank. Eller en form av svensk bank kan man säga. Och det kan man ju tycka är lite speciellt kanske. Och det här kommer samtidigt som det går jävla dåligt med det här betalkortet faktiskt. Och det är många sådana här saker som pekar in eller vad vi ska säga eller kallar det för. Det är ju hela tiden det här, det vrider sig liksom och sen kommer strålkastet. Ungefär som Saurons öga i filmen, fast nu är det tvärtom istället. Nu är det tvärtom. Nu är det allmänhetens ögon som vrids mot saker, som drar till sig uppmärksamhet. Folk förstår. Folk ser. Folk reflekterar. Människor är inte dumma i huvudet på det viset. Vi har ju fått en väldigt sådär fin ovana. Något alltså. Vi tycker ju det är lite ballt att vara dumma i huvudet. Det är säkert jävligt lyckat. I ett system som bygger på enskild vinstmaximering. Vad kan möjligen gå fel liksom? Vad kan möjligen gå fel? Ja, någon annan skulle ju naturligtvis ha sagt något, säger de då. Ja, kanske de ska. Vem vet. Jaha, Anna Ekström är en gammal filur, höll jag på att säga. Men en figur som är lite eljest, skulle vi kunna påstå, i en rad olika sammanhang. Det är en dels en förefallet var en ganska perifer uppenbarelse det där, men ändå dyks det upp mitt i ofta och har gjort under lång tid, alltså 10 år säkert. Sådär. Det där är ju inte som fan alltså. Vi kan nog nästan säga så här att avståndet till Expo är mindre än man tror. Det kan vi vara.
ha som utgångspunkt. Alltså, så hamnar vi nog inte så fel i den bedömningen. Och ja, nu har hon smittats med covid-19 då, och markerad.se valde vi som enda kommentar på det där. Och ja, vad ska vi säga, det är väl förmodligen så att det här underrättelsetjänstkollektivet då, som är en förutsättning för den djupa statens existens, den grundläggande förutsättningen alltså för det här. Inte som amerikanerna säger att ekonomin, för det är inte det riktigt. Har du informationen och det där och informationsflödeskontrollen, och det är ju inte så många banker som gör så många betalningar utan en betalningsinfrastruktur och så vidare i där, den delen, informationsrörligheten. Men det må vara alltså, det, man får ta det för vad som är. Dollarn styr där i mindsetet, så enkelt är det bara, och det får vara så länge. Vi kan inte lägga någonting i det, lägga oss i det överhuvudtaget. Det är helt meningslöst. Ja, och Investor måste skriva om sin mångfalds- och inkluderingsplan. Och det är ju lite speciellt i Dagens Industri. Ledande personer i Investors tunga industribolag har i samtal med mig konstaterat att om de ska förverkliga Investors önskningar kan de inte rekrytera män under de närmaste 25 åren. Särskilt inte vita och i kyrkan döpta konfirmerade män. Och ja, det är väl, har man då understött George Soros och sådär och så att säga styrt honom i de här sammanhangen. Då blir det ju lite grann som att om man bäddar får man ligga då. Gräver grop åt andra och faller ofta själv där i också. Det är ju lite, ja, det blir vad det blir nu helt enkelt. Och ja, det är så att säga, det enda som inte man, det här med antikorruption, det är liksom inte så aktuellt överhuvudtaget. På något sätt alltså. Och ja, svenska enskilda intressen vinstmaximerar ju inte, så då går det ju bra då när man försöker stoppa utländska investeringar eller ska kunna stoppa dem. Och svenska företag som hanterar ja, systemkritisk infrastruktur riskerar alltså konkurreras ut av de här, men man kan väl säga återigen, det här var det så där, är det så här lämpligt liksom med vinstmaximering inom kraftförsörjningen till exempel, är det en bra grej alltså? Att Kina säger som de gör det med ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter, det spelar liksom ingen roll det där på något vis. Att det är samma gäng som styr här, det har heller ingen betydelse, utan de styrs alltså av någon form av stillsam patriotism, det PM Nilsson uttryckte det där en gång i tiden lite efter sin intellektuella förmågansfulla kapacitet då, ska vi väl säga. Ett infall av ärlighet där kanske. Eller kanske inte. Lika illa vilket i så fall. Jaha, och fackförbundet larmar om arbetssituationen på Northvolt i Skellefteå. Människor utnyttjas, och det var väl inte sådär jätteoväntat att de jobbar för jättelite pengar. Och det är inte svenska förhållanden och... I så fall, om man håller på det viset, så är det ju inte så mycket bevänt med den här svenska arbetsrätten och svenska rättssystemet. Det är ju noga räknat inte värt ett jävla skit, alltså. Nej. Så är det ju. Och vägen ur det här, det är ju liksom på något vis att vi måste helt enkelt resa oss upp. Vi måste förklara hur vi ser på tillvaron. I förhållande till oss själva, det vill säga hur vi betraktar oss själva och hur vi ser på tillvaron utifrån det. Det är vad vi måste göra i det här. Och det är ju naturligtvis jättejobbigt för många människor. Och inte bara behöva tänka på fotbollen och hockeyn. Det är ju så. Men det måste vi nu. Vi har inget val. Vi kan säga så här, vi har tagit ut semestern i förskott. Så är det också. Sen må det vara hur jobbigt det än är alltså. Det är bara att bita ihop och köra nu. Vi har inget val. Vi går under i det här annars. Ingen annan kommer komma och rädda oss. Och det är vi inte heller förtjänt av i så fall. Visar vi inte att vi är värda vårt salt, så får vi skylla oss själva. Så enkelt är det bara. Jaha.
då de skrämmande bilderna på Emma, framtidens kontorsarbetare, och där börjar man ta upp då vad så att säga de här negativa sidorna med den här typen av livsstil, vad det egentligen det för med sig för någonting. Och det där är en fråga som är lite större än vad kanske många egentligen vill förstå, alltså det här med kroppen. Ja, om man inte ens förstår sin egen kropp. Man kan ju börja där liksom. Hur mycket förstår man neurologin till exempel? Alltså hur nervsignaler och sånt går och varför och hur man styr det. Kan man styra det där med vilja liksom? Kan man utveckla den förmågan rent utav? Kan man liksom uppnå någon form av högre neurologisk intelligens i det avseende? Jag menar, en människa som inte förmår att kontrollera en enda muskel på ett enda sätt, liksom inte ens de mest banala. Jag spänner ena sidan på ja, en led och det sitter två antagonister en på varje sida då. Alltså. Då är det ju som, ja, då har man inte ens förmåga att ge ljud, frånge ljud. Alltså. Det är jättesvårt med kommunikationen om man ska ta en analogi då. Det där är inget oviktigt. Och det är ju naturligtvis så att ju mer man kan så att säga, förstöra i den ändan. Och därför är det en av de grejerna till exempel. Varför ska man till exempel se till att, om vi ska kalla det för östrogenisera hela samhället sådär. Det är ju därför att östrogen är katabolt. Alltså det bryter ner det här. Och egentligen det som händer också i det här, det är att det blir restprodukter kvar i musklerna hela tiden. Massa metaboliter då, så klumpar de där ihop så bildar myoser i musklerna. Och sen så kommer det växa på de här, det blir på, som blir större och större till slut, så kommer då funktionerna i de här och blir lite bristande. Och miljön där det här bildas då, eller skapas, det blir ju då en sur miljö. Och när det här blir tillräckligt sur tillräckligt länge så blir det en inflammation. Och när det har suttit där tillräckligt länge så blir det kroniskt och så vidare i det här. Och det här är ju ett allvarligt problem. Man kan ju säga så här, det är ju häpnadsväckande vid den här tiden. Hur liten förståelse det finns för rörelseapparaten och hur olika muskler korrelerar till varandra i ett rörelsesegment. Vad behövs för att stabilisera leden till exempel? För att det inte ska bli helt skeva moment över leden då. Och det där är ju liksom, det är någonting som lite grann är ju, det är ju naturligtvis mycket en träningssak, precis som allting, precis som med tänkande också. Man måste ju lära sig en metod då, eller metodik för det. Och sen får man då utveckla den för sitt eget vidkommande i förhållande till vad man är svag då annars. Varför går jag hela tiden fel i det här och varför blir det som det blir? Det där är naturligtvis, och ingen är ju liksom starkare än sin egen helhet. Så är det ju inte mycket bevänt med att ha en hjärna som är vass som en kvantumdator, för att överdriva lite då. Om du inte har någon, du måste härbärgera den där någonstans också. Och det är liksom det egna templet som är frågan då. Och det är ju inte det att man behöver liksom släpa runt massan muskler i någon större utsträckning. Man måste i alla fall kunna ha styrning på dem. Och för att få styrning på dem så måste man träna dem. Så är det också. Och det här är naturligtvis, de älskar att sabba. Och det har de alltid gjort. Alltid, alltid, alltid. Och de gamla öststaterna, de hade ju en idé om att, ja, det där var en rätt bra väg framåt. Så när man sa då liksom att nej, men de bara stoppar i sig huggisar, alltså, det är det. De gör inget, de tränar knappt ens alltså. De ligger med droppla dagarna liksom. Hollywood, Rocky, Ivan Drago. Ta-da-da-da-da. Sådär. Men det var inte så att Arne och grabbarna höll på med det här alls. Alltså, nej, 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 för fan. Inte då. Nej, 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 nej. Det var bara bra grejer. Visserligen hittades då gamla dagböcker från en läkare i Dublin på vinden. Efter honom. Roald Gunder Hägg, va? Mm, redan då. Men det visste de aldrig om barnets tid. Sen, nej, det gjorde de inte. Ja, det kan ju vara så. Vem vet? Vem vet?
Svensk polishelikopter jagar knarksmugglare i Gibraltar sund. Och i det här får man nog börja läsa då att nu verkar det precis som att någon har dragit på någon form av stackel på det viset. Och det här med Enkron chattarna har det här. Mm. Och med Five Eyes, som sagt, metoden, eller varför har man det här? Det är därför att det är förbjudet att spionera på den egna landets befolkning. Jaha. Ja, då öppnar man dörrarna så någon annan kan spionera istället. Mm. Och sen kan man byta underrättelsetjänstmaterial med dem när man har spionerat på deras befolkning. Man byter, se och säga, målgrupp med varandra. Så har man kommit runt det där. Och det är ju lätt att klaga på att USA avlyssnar svenska politiker. Men vad ska vi göra åt det? Vi är ju livsavgörande beroende av den amerikanska marknaden i flera olika avseenden. Det är ju lite underligt. Det kanske man ska tänka på. Är det här lämpligt? Kanske det här underrättelsetjänstkollektivet då? Är det någonting som... Ja, är det någonting som egentligen världen är bekänt av? Borde inte ett underrättelsetjänstkollektiv främst alltså verka för det egna landets väl och vi är främst? Kan det vara så? Eller kan det vara på något annat vis? Ja, man kan göra på ett annat sätt om man ska lösa det här också. Det kommer vi fram till lite senare idag. Jaha, och vidare då så kan man väl säga så här att världens ledare då reser till klimattoppmötet COP26 i Glasgow med olika förslag i förhandlingarna. Det skulle skuldsätta Argentina ta med sig en idé som de hoppas ska bli en win-win, så kallade gröna skuldbyten. Och ja, de tar in då klimatfrågan i det här och man ska då så att säga skriva av lite helt enkelt, tänker man sig. Mot att man gör en miljöinsats. Ja, men det är väl bra. Man hävdar att det är så stor ekonomisk vinst i det här. Så då är det win-win för alla då ju. Eller kanske de inte var så sugna på. Så kanske inte någon ville se det här riktigt. Nej, men det är ju klart att det handlar om optiken nu helt enkelt. Man måste egentligen visa att de här människorna som håller på med den här typen av verksamhet, de har ingen som helst tanke på att göra det här för det större goda, för samhället, långsiktiga väl och ve. Det finns inte. Och är det så att de tror det, ja, då måste vi helt enkelt öppna de här gamla institutionerna och hålla på med folkbildning i ganska koncentrerad form, om vi uttrycker det som så, för då är det mycket illa ställt alltså. Faktiskt. Då får vi börja på en oseriöst låg nivå faktiskt. Och ja, tänk om det valutafinansiella systemets ekonomi som bygger på skuldsättning har någon med klimathotet att göra på något sätt. Alltså kan det vara så ändå? Alltså, kan det vara så? Jag tar man upp här riktigt. Nej. Som sagt, USA har en lite annan situation än vi har. Man börjar och lanserar det här exemplet och säger så här att om ni jobbar så får ni ingen lön då, utan ni får ta lån istället till en kostnad av ränta då. För att folk ska förstå det här rent pedagogiskt. Är det en bra idé liksom? Mm. Det låter ju direkt som att det är ingen bra idé. Det fattar vem som helst. Men det är ju så det fungerar. Hur har det kunnat bli så? Det är ungefär som i det här energiexemplet vi började med. Hur har det kunnat bli så? Det är ju hål i huvudet rakt av. Det enda sättet det har kunnat bli på det viset, det är naturligtvis att man har lyckats etablera en rätt så rejäl korruption i förhållande till det allmännas bästa. Så kan man säga. Det är ju inte att ta miste på i alla fall. Mm. Men det kommer amerikanerna förstå snabbt nu här. Det där är fullkomligt misslyckat. Och sen har man ju då en massa olika prisbildningsmekanismer då som är konstgjorda för att gynna de här enskilda nyttomaximeringsintressena hela tiden. Ovanpå det, och i det inkluderar eller ingår då naturligtvis här skattesystemet och så vidare. Det handlar ju alltså, det är en enorm
administrativ och finansiell apparat som ska försörjas av den realvärdeproducerande ekonomin. För det är ju bara så mycket realvärden som skapar. Resten är bara någon konstig fördelningshistoria eller fördelningsmekanism som dessutom är så skev så det liknar ingenting. Så nu för tiden är alltså banker det mest viktiga i samhället då. Om man ska tolka de gängse ekonomerna, de här som sitter i Nobelpriskommittéerna då. Och så vidare. Utan att nämna något specifik. Som ska, ja, med tiden ska få svara på frågor om skuldmättnad då i en ökad utsträckning, kan vi säga så här. Ja, jag vet inte om det kommer ta lång tid eller kort tid här. Det beror ju på. Alltså, det är en ren fråga om hur duktiga är vi egentligen på att göra det vi gör. Och som sagt, alla andra alternativrörelser är hjärtligt välkomna att börja åtminstone nu. Det går ju liksom inte att sitta och glo som en byfåne och prata om fel saker hela tiden. Det får ju finnas en skamgräns alltså i det här. Man kan ju inte gärna bli omsprungen av andra länders medborgare eller befolkningar. När det till syvende och sist kommer koka ner till att, som amerikanerna nu är framme, det handlar om kraftförsörjning och telekominfrastruktur. Det är de styrande grejerna i det här. Jaha. Men då kan man inte som svensk vara tusende personer på bollen. Det går inte helt enkelt. Jaha, och ja, nu kan inte Joe Biden ens ena sitt eget parti i kongressen då. Och hans första 9 månader vid makten präglas av fler problem än av framgångar. Och tidsfönstret att få stora ting utredda kan vara på väg att slå igen alltså. Och det här med Afghanistan, det är ju vad det är naturligtvis. Och i Taiwan så snurrar han till ordentligt. Och så han gör det överallt. Det är ju liksom ingen, det finns inga gränser för dumt och dåligt det här. Och hans stöd nu, det är nere på, det varierar ju givetvis vilken nyhetsbyrå man lyssnar på. Men man ska säga, i runda slängar runt 30% då. Och till och med lite under faktiskt. Och det är väl lite sådär speciellt att försöka fortsätta med det här nu. Men naturligtvis är det mycket skit som ska göras som ingen annan är i behov av att få skulden för. Och då blir det underlivsporslinet. Faktiskt. Och ja, blir det helt enkelt. Jaha, och det är väl lite svårt kanske det här att ställa sig upp mot Donald Trump i de här frågorna. Han har gjort det här grundligt, eller de runt honom har gjort det här grundligt. De har en lång planering, de har en otroligt vid syn på tillvaron i det här. Och då går det inte det här med rakt, kort och enkelt och det här. Det fungerar inte. Skriv lätt. Ja. No. Det blir vad det blir då alltså. Nu. Och det kommer alla få erfara. Och de som fortfarande framhärdar att det är bra. Gör gärna det. Men tro mig. Ni kommer att bli varse. Ni kommer att bli varse. Ja. Nu är det inte så svårt att sitta här och orera för de som faktiskt har kommit långt. Det ska man ju inte säga heller. Och det är ju lite mer komplicerat att dra ner på den nivån där man måste utgå ifrån att det finns typ ingenting att relatera till. Det är ju liksom så. Man måste ju hitta det här enskilda anslag, det som passar individen bäst, eller i alla fall tillräckligt bra för att kunna bygga vidare utifrån den tesen eller ansatsen i resonemanget. Och det här är ju därför är det finns ingen generell lösning där man säger så här, ja, det här är bra och det kommer fungera på alla. Men så är det inte. Det finns ingen sån. Människor är individer. Människor har sina egna känslor. Och de har alla sina egna känslogrundade värderingar. Och det finns inte två individer som har samma.
eller helt lika. Det gör inte det. Det är alltid någonting som har skilt i det här. Som sagt, det här, så förloppet med Enkron-chatten, det kommer att komma tillbaka, och det bygger naturligtvis på att man måste exponera det här. Är det här lämpligt? Är det rimligt? Kan det här missbrukas? Om man har ett underrättelsetjänstkollektiv där de håller på med den typen av, ja, ska vi säga, franchise eller utleasingverksamhet då. Man ber någon annan göra det här, för då blir det ju inte något straff då. Så där. Det går inte ju. Så ska vi straffa NSA och de här nu då, eller något? Det verkar det seriöst, eller det tror jag inte går så lämpligt, nej. Och polisen kan få ökad rätt till avlyssning, och det är naturligtvis ingen mindre än Micke Damberg som får stå och hålla i den bajstunnan här som är vidöppen. Och det, han garvar väl inte hela tiden. Det kan man ju inte tro i alla fall. Och ja, som sagt, förloppet med Enkron-chatten har alltså inte ägt rum då enligt egentligen då, eller? Och det är inte heller så att olika länders underrättelsetjänster sitter ihop i ett underrättelsetjänstkollektiv och de håller på och wheelar och dealar med det här. Och det gör de inte heller, för övrigt, det är den fulla avlyssning överallt. Där man avlyssnar åt varandra för att inte kliva på minan med olovligen avlyssna den egna befolkningen. För det får man inte göra, för det är de som så att säga ska föreställa och stå för den politiska makten då, då. Så det går ju inte att göra så hur som helst. Det kommer ju bli tokigt. Men däremot om det är ett annat land, då är det ju betydligt svårare. Och då får man ju liksom, då har vi ju fått hjälp där då, då av dem. Och då måste vi liksom, ja, hjälpa dem att avlyssna så här. Och så torskar de då kanske i det landet. Så, då må det ju vara så faktiskt. Ja. Men för att kunna hålla på med det här så krävs det ju alltså en telekominfrastruktur. Och det är helt säkert så att i 100% av de här länderna det här handlar om, så är det samma operatör på telekominfrastrukturen. Indirekt eller direkt. Det här med att byta bolag och lägga mellan lager och sådär, det gills inte riktigt. Det har vi förstått. Alldeles för många förstår det nu. Ägaren och kontroll är inte samma sak. Nej. Så. Jaha, och ja, i våras kom polisen med ett nödrop till regeringen och svensk polis har inte de offensiva verktyg som behövs, skrev rikspolischef Anders Thornberg i en debattartikel i DN då. Och ja, polisen efterfrågar framförallt möjligheter för att använda till exempel avlyssning och hemlig dataavläsning för att förhindra allvarliga brott, det vill säga utan krav på konkret brottsmisstanke mot en utpekad person. Hemliga tvångsmedel i preventivt syfte tillåts idag framförallt för att säkerhetspolisen ska kunna förhindra terrorbrott. Och ja, banker och terrorbrott vet ju alla ungefär hur intimt kopplade de är då i det här. Så det är ju som sagt en stor enhet det här i vanlig ordning. Och Damberg motiverar det här nedsteg. Skjutningarna fortsätter med delvis andra tillvägagångssätt och gärningsmännen är yngre än tidigare. Det här är en farlig situation. Han uppgav redan i somras att regeringen vill ge polisen möjlighet till hemliga tvångsmedel i preventivt syfte och att man då avsåg att tillsätta en utredning. Han skrev i alla fall inte oberoende utredning. Det var ju bra det då, kanske. Jag vet inte. Men ja, vi har tittat väldigt noga på det här, ska utredas så snabbt som möjligt med det syfte vi vill uppnå. Därför har vi satt utredningstiden till 15 månader, säger Damberg. Utredare blir Inge Söderholm, för det där lagman vid Attunda tingsrätt. Det gjorde man aldrig omaket att kolla upp Söderholm i den frågan, och det kanske är lika bra, antar jag då. För det handlar om exponering det här. Det handlar om att skapa optiken, det handlar om att skapa en bild som människor kan ta till sig och referera till. Kunskapsmässigt. Sedan tidigare arbetar man med en annan utredning då för förslag om att sänka ribban för hemliga tvångsmedel så att fler brott kan omfattas. Den utredningen ska lägga fram sina förslag nästa år, men handlar inte om att tillåta till exempel avlyssning i preventivt syfte. Ja, det här är ju en rätt så omfattande soppa man håller på och kokar här. Och det är naturligtvis, det krävs ju det. Men när det väl är kommit dit här att det här ska då fattas beslut på och så vidare, och det kanske inte spelar någon roll heller, för det är fortfarande samma telekominfrastruktur. Och det är möjligt att man från omvärldens sida inte bryr sig om Sverige, låter det vara då. Får vi skylla oss själva om vi håller. Men vi får ju liksom inte, när det gäller FRA de här, de kommer inte hålla på och
snika och snoka runt i andra länder på samma sätt som har förevarit, det är helt säkert. Och det gäller framförallt genom att kontrollen över Ericsson kommer att förändras i de delarna. Och att då Ericsson har brutit mot de här delarna av avtalen med Department of Justice. Ja, det hade med helgen att göra, tror jag, faktiskt. Och det hade med bakdörrar att göra, tror jag också. Och för alla eventualiteters skull så hade man flaggat upp att det kunde bli lite solstormigt, helt enkelt. Så där, i händelse av att det var fler bakdörrar än vad man faktiskt hade kunnat lokalisera. Och eftersom man gick ut med det här och sa att man hade brutit med det, så får vi anta att det var så också då. Jaha, det drar ihop sig lite till final med andra ord. Och drygt 9000 personer i New York, däribland poliser och brandmän, arbetsbefrias utan lön med start igår då, skriver NPR. Och jag vet inte, det är Omni som tar upp det här, och ja, då får väl folk finna sig i det då. Som sagt, det här måste ju svida på något sätt. Det är ju så. Och om det krävs att det ska vara laglöshet och pyromani, helt enkelt. Ja, och då är det ju så. Det behövs, eller det kommer att bli så mycket som behövs för att det hela det lidandet ska skapa visdom. Det är bara så. Det måste man faktiskt minnas. Meta stränger trollfabrik som tillhör Nicaraguas regering, och jag vet inte, som sagt, det där är ju lite over the top, men det var ju det här med då underrättelsekollektiv som skapar Facebook, så det vore ju roligt att veta hur det gick till exakt då i det här utvecklingsförloppet. När tog Saki, liksom, när kom man in där med sina listiga moves liksom, och bara, men grabbarna, ni är fintade liksom, det är bara dra alltså, ni går fet bort alltså, här är det jag som kör liksom. Ja, det hade varit något att se det. Jag tror att det kan vi nog skita i som möjligt alternativ, helt enkelt. Saki har inte gjort så alltså, faktiskt. Inte en chans faktiskt. Jaha, jätteaktörer startar fond till fattiga länders omställning, och det är såna här fina som Rockefeller Foundation, Ikea Foundation, Amazon-grundaren Jeff Bezos och sådär. Och det kan man ju tycka är bara, det är ju liksom en snygg ensemble då i de sammanhangen. Det är ett seriöst gäng alltså. Eller? Eller är det kanske inte så seriöst gäng? Ja, jag vet inte. Rockefeller Foundation, Ikea Foundation, Amazon-grunden Jeff Bezos satt upp en internationell fond för fattiga länders klimatomställning, rapporterar flera medier. Förhoppningsvis är att andra aktörer, då, både statliga och andra företag, ska fylla på då. Bezos fond stoppar in 500 miljoner dollar initiativ från start, och Ikea och Rockefeller investerar tillsammans 1 miljard ihop då. Det är väl ungefär 500 miljoner var det också, skulle man kunna säga. Och ihop med 8 olika multinationella finansiella institutioner, bland annat Världsbanken, Asiens utvecklingsbank, kommer initiativet att ha 10 miljarder från start. Och det kan man ju säga är lite grann som att upptäcka att det här är Arjan List då. Naturligtvis, det är klart de kliver med de här andra också, såklart de gör. De är fan inte dummare än om de fattar att, ja men, kan vi klä av de här pengarna, för det som blir sen, det blir sen. Så är det bara. Inte på något annat vis. Så är det. Ja, Novus, en av 3 poliser, letar efter nytt jobb. Och ja, att bli polis för pengarnas skull tycker vi är lite originellt kanske. Det är inte konstigt att man som polis ställer sig frågan om det är värt det här, säger Ann Nellberg Dennis, andre vice ordförande i Polisförbundet, till Sveriges Television. Det är över 54% svarar att högre lön är den viktigaste faktorn för att stanna kvar i polisyrket. Ja. Jag vet inte om det är den mest fördelaktiga moralfilosofiska grunden som kan råda för att utöva polisyrket. Och då är jag jävligt återhållsam i uttrycket alltså.
Man kan väl säga så här. Skämtar hon, dumjäveln liksom? Eller jävlan, kanske det blir femininum. Mm. Är det liksom... Jaha, ja, ja, men i så fall, då kanske de, om man begår brott, kan man erbjuda liksom, då, är det prislapp då då? Eller? Då är den bara hur hög alltså? Är det inte lika bra att de säger det från början, bara för 10 lax, så, ja, då slipper du det här. Kan du gå? När vi ändå är i den svängen. Är det bra med politiserad militär? Är det bra med politiserad rättsväsende? Är det bra med politiserade domstolar? Är det bra med whatever? Är det bra? Präster? Läkare? Är det bra? Är det lyckat? Verklighetsbeskrivning? Är det... Ja. Det är vad det är, helt enkelt. Regeringen vill att Ingves ska behöva politiskt stöd, och det kan man ju säga är lite, när det gäller då de här olika frågorna med de finanspolitiska instrumenten. Och de är ju som sagt helt värdelösa, för det finns ingen mekanisk koppling mellan de här centralbanksräntorna och bankernas skapande av lån. Det sitter liksom inte ihop. Det är teater. Det är förtroendebranschen. Det är schamaner. Pilsnerfilmsdårar. Sjökvist allihopa. De byter bara hatt. Eller keps. Eller skärmmössa. Ja, om inflationsmålet är till för att dölja det mekaniska tillväxtkrav som följer på att det allmänna betalningsmedel är enskilt kontrollerad räntebelastad skuld, då är det ju helt jävla sinnessjukt att man kan vara så dum i huvudet så man kommer med en idé om att regeringen vill att Ingve ska behöva politiskt stöd för de här finanspolitiska åtgärderna. Det har ju inte med någonting att göra, vad sägs om att säga som det är. Jag menar, nu har amerikanerna kommit så långt så här att det här systemet fungerar så här. Det är att ni jobbar men ni får ingen lön. Ni får låna för det ni skulle ha som lön, men ni får betala ränta för det här lånet. Och då kommer det här. Alltså kom igen nu. Vi kan inte stå här och trampa till fan kommer och hämtar oss. För det gör han snart ändå annars. Det är dags nu. Kom igen nu. Monetärmekanik är inget kul, men det är rätt så grundläggande. En annan donna är Madonna, och hon är nu lite grann på tapeten. Och det är ju en märklig figur det här. Det får man säga. Det får man säga. I all den förargelse och vämjelse hon alltid lyckas skapa hos inte minst undertecknaren. Så visar det sig nu att, vänta här nu. Ja, det har ju varit ett tag nu. Men. Det är konstigt. Hon är lite grann emot det här att man ska behöva vara tyst och man ska inte få säga vad man vill. Och det där är inte bra alls, säger hon. Så där kan vi inte ha det. Hon är ju då, vad ska man säga, själva ikonen för den djupa statens verksamhet. Men det är ju så i det här sammanhanget och i det här spelet då som handlar om den allmänna opinionen, optiken. Man skjuter ju ofta budbärare. Jag känner till lite om det. Men jag är ju rätt tålig i den meningen också, så det kanske är bra och dåligt exempel, jag vet inte. Men när det gäller Madonna så är det ju så här att, men vem i den djupa statens trädgård eller hage eller så är det som ska förkasta Madonna nu? Det går ju inte. Det finns ju inte en chans. Hon är ju liksom, och tänk om det var så här att den andra sidan som bekämpar den djupa staten fattade det för länge sedan. Man räknar upp ett antal sådana här trogna djupa statenapologeter. Och de här skarorna som följer det här och hyllar fred och demokratiutveckling och frihet och HBQLMNR kantarellsoppa och MeToo och
så vidare. Vad ska de säga? Finns det ingen chans att den sida som bekämpar den djupa staten kom på? Nej, vi borde fan försöka kapa ett gäng av deras. Alltså, så plockar vi in dem efterhand en bit in på slutet där, va? När de ändå börjar bli lite sådär, svikta lite grann sådär, fan, nästan byter riktning så det av sig själva liksom sådär, då, ja, de håller på för att göra sig själva, alltså, men fan, ger dem lite hjälp på tramen för fan, och plockar in några sådana där som de brukar se upp till och som gör det här ännu värre. Skulle någon kunna komma på det? Kan det vara så någon har tänkt? Ja, jag vet inte. Det kan ju vara så. Det kan ju vara så faktiskt. Jaha. Peking, ja, vad gör de då? De är sura ibland. Ibland är de inte så sura. Nu är de lite sura i alla fall. Och de tycker det här med den här jävla ubåten alltså, som träffade på ett omarkerat undervattensberg i någonstans i runt Sydkinesiska sjön där någonstans. Ja. I de regionerna i alla fall. Och det är inte exakt så de talar om exakt vad de är. Så man får ta det för vad det är i den meningen. Och det tror väl fan det liksom. Och vad kan det där vara för någonting som man krockade med då? Tror. Och vi har tagit upp det här då vid några tillfällen. När det gäller det här med militären. Och det är ju klart att det finns ju en hel del militärer som... Ja, är som människor i allmänhet så där. Och är moraliskt rätt så låghalta. Så är det ju. Om det är så finns det ju förmodligen, och det har vi ju sett exempel på när det gäller till exempel en verksamhet som bedrivs i Washington. Här hemma har vi ju naturligtvis oklanderliga militärer här hemma i Sverige. Det finns inte en politisk militär whatsoever så långt ögat kan skåda, eller tvärtom kanske då, ja. Ja, men i alla fall, nu har vi tydliga belägg för det här, det finns i USA då, i alla fall har vi ju inte det så mycket. Mer nämligen. Ja. Och det innebär ju någonstans att när det gäller de här atomubåtarna till exempel, så är ju inte det, de skickar ju inga så att säga positionssignaler till tidningsredaktionerna, om vi säger som så då. Så. Och noga räknat så är det ju det där känsliga grejer, så det är bara de håller hus någonstans och varför de här, man ska helst inte ha reda på var de är någonstans. Det är inte bra för verksamheten i stort då, man säger. Och därför är det rätt mycket hyschers i den delen. Det är inte alla som känner till exakt vilka order och vilka rutter som ska gås och vilka uppgifter som ska lösas och så vidare och så vidare. Så med viss naturlighet såklart. Alltså man har ju inte undervattenverksamhet för det ska inte synas alltså så. Så. Och då du inkluderar det liksom. Det ligger i själva paketet, verksamhetspaketet. Sådär. Och man får väl nästan räkna med att det finns nog en del enheter som är lite sådär... kanske inte fullt i överensstämmande med den i övrigt gällande planläggningen. För de som bekämpar den djupa staten. Så kan det vara också. Så kan det vara också. Och det kan väl vara mycket så alltså att det här är ju en... Det kan vara ena eller andra sidan. Vi vet ju inte om den här ubåten som krockar var den ena eller andra sidan heller, va? Men man kan säga så här, det finns ju i alla fall goda anledningar till att tro att det är, man har krockat med alltså en amerikansk enhet. Eller i alla fall en Atlantpakts... tillhörande enhet. Så kan man ju säga. Och Kina uttrycker naturligtvis sitt, ja, sin stora oro för det här. Men i verkligheten är det ju också så att det här är någonting som är koordinerat USA och Kina emellan. Man har ju så att säga, ja, vägt av vad är rimligt i de här sammanhangen egentligen. Och vad är inte rimligt. Hur når vi största verkan i målet med vår informationshantering samtidigt som vi inte kan riskera någon form av upptrappning av
kinetisk, eller i alla fall inte önskar någon upptrappning av kinetisk militärverksamhet på riktigt. Vilket då naturligtvis är den djupa statens våta dröm i det här. För då slutar ju alla andra regler att gälla helt plötsligt. Och alla får helt plötsligt koncentrera sig på den här kinesiska militära verksamheten. Och det ska naturligtvis inte tillåtas ske i det här. Så är det så att det ligger en amerikansk ubåt och lyssnar där. Eller vad det nu var för någonting då. Ja, då är det ju så. Man kan inte ligga där då. Och det bästa att köra in i den är ju en amerikansk ubåt såklart. Så är det ju. Och de klarar av att identifiera varandra sådär. Så det är ingenting att prata om. Och det är ju ingenting man kan torgföra utanför ubåten direkt och så vidare. Jaha, i Sverige tar vi de lite mera vanliga Emil i Lönneberga-grejerna och Karlsson på taket. Det är bara en stilla presentation av vad som komma skall, satte vi som rubrik på att idrottstoppens dubbelliv på nätet chattade om brutala barnvåldtäkter. Och ja, jag vet inte, det är ju lite grann som med det här med präster och pedofiler och det här. Det är ju mera ovanligt att de här människorna söker sig till marknader där det de efterfrågar inte existerar. Alltså det måste man också förstå i det här. Det är ju med viss självklarhet pedofiler söker sig till barnhem, ungdomsidrott och så vidare hela tiden. Alltså var skulle de annars ta vägen? Men liksom, ja, men så. Och då kommer det liksom någon, jag vet inte, då är det något fel liksom på ja, tankegången eller kedjan hos människor i allmänhet i lärlandet. För de tror, men där ska ju bara finnas någon som är bra. Okej. Okay. Jaha, och de här, vad tar de här vägen då? Så de håller bara på med de här som kommer från adoptionscentrum. Eller hur fan tänkte ni nu liksom? Eller? Ja. Det där är lite tokigt. Kanske. Ja. Jaha. Världsledare i privatjet i mötet. Hyckleri har man kommit fram till. Ja. Klimatneurotikernas trovärdigheten är vad den är nu här. Och toppolitiker och företagsledare som Amazons Jeff Bezos och så vidare flyger privatjet dit ner. Och Joe Biden, han kör ner sina tunga limousiner med flygplan och sådana här grejer. Och det där är ju helt seriöst alltså. Och miljörörelsen. Jag menar, seriöst. Den där jävla miljörörelsen, det är ju ett rackarpack utan dess lik. Och nu ska jag säga dagen till ära. Jag har inte delat något av det, men där har alltså... Jag klagar lite på Birger Schlaug häromdagen då. Inte det för att han har så att säga betett som han har gjort med banken, för det borde han väl ha beröm för kanske, men även om det anses vara preskriberat. Men eller sägs att han har betett sig så i alla fall. Och men nu har han i alla fall uttryckligen sagt så här, det här med kärnkraften är helt off alltså. Jag är inte riktigt säker på att han menar allvar ens alltså. Om vi tar de här båtarna, ubåtarna som just krockade, det är ju liksom att börja gapa om någon jävla kärnvapenläck eller kärnreaktorläck eller radioaktivitetsläcka. Det finns ju inte på en karta, det är ju aldrig aktuellt ens. Och jag menar, om man är intresserad av den här typen av frågor, finns ju massor med filmer på då, till exempel de gamla Typhoon-båtarna. Det är ju liksom en rätt stor båt, mycket reaktorkraft i den alltså, eller vad. Och det, där kan man ju faktiskt fundera lite på hur fan går det till. De bara ligger där och rostar och sen bara hugger de upp de gubbarna och liksom tar, så är de i delar och så vidare. Sen är det ingen mer med det. Vad fan är alla liken liksom? Allt död och lidande och förintelse och djävulskap. Vad fan tog det vägen? Var fan tog det vägen? Hur blev det så här? Det hänger ju inte ihop någonstans alltså. Och ja. Nu när de börjar då torgföra att det finns en annan modell på det här som inte är så farlig. Jag frågar ni hur farlig den ens är. Är den ens farlig? Hur är det med det där egentligen? Varifrån vet vi att det är på det ena eller andra sättet? Och det, med det inte sagt att det är på det ena eller andra sättet. Men hur vet vi det?
Man kan väl säga så här, har de här ägardirektivt styrda opinionsbildningsmedierna, har de ljugit någon gång i förhållande till verkligheten, i sin beskrivning, i förhållande till befolkningen? Har de gjort det någon gång? En halv gång? Eller ingen gång? Eller sådär. Och om de har ljugit om de här sakerna, så kan de ljuga om annat också. Kanske. Hur kan det vara? Egentligen. Ja, jag vet att ni vet det här, så det är mera för formens skull jag ändå säger det. Jaha. Och advokatsamfundets nya donna där då, hon ser risk med det här avlyssningsgreppet då, med att tänka låta de här lyssna lite som de vill, va? Och det kan man väl, behöver man inte bli så förvånad över i och för sig då, men det där är ju som sagt, det är en klanta naturligtvis. Men en sån här människa har nog rätt så svårt att erkänna förekomsten av en omständighet som den djupa staten, de här globalisterna som nu finns i hela världen utom just i Sverige fortfarande. Och advokatsamfundet är naturligtvis ingen sån entitet som står och skriker om den djupa statens existens. Av förklarliga skäl alltså. Det skulle ju i så fall idiotförklara varenda advokat som inte har sagt något. Men det verkar ju jävligt seriöst. Mm. Så ja, det här med, det är faktiskt stora risker med att hålla på med det här då. Det blir mycket godtycklighet och skit. Och det är lite rättssäkerhetsfrågor, säger hon, i det här rättssystemet som så mycket av den globala geopolitiska utvecklingen handlar om idag. Och det är ju inte något smicker man pratar om i den meningen då. Och det är ju lite det där halvberst egentligen, men alltså hon vill alltså inte tala om förutsättningen för underrättelsetjänstkollektivet, det globala underrättelsetjänstkollektivet, och därmed den djupa staten globalt i det här. Men det pratar man om i en jättestor del, eller avgörande del av det globala sammanhanget nu. Alltså, där är det begreppet etablerat, där finns det. Man vet att den djupa staten existerar. Man vet att det finns korruption. Det finns infiltration i de egna leden. Det vet man. Men där då en sån här snutta som advokatsamfundets nya, vad hon är, generalsekreterare eller vad fan hon kallar för, då är det ju bara som det är också. Det är ju inte ens pretentiöst, det är bara töntigt och ingenting annat. Det är liksom god dag yxskaft. Har hon missat det här med presidentvalet och Peter Strock och FBI-chefer, CIA-chefer och så vidare som har hållit på? Jag menar, vad kallar de det för då? Finansieringen och Perkins Coie, det är ju en advokatbyrå. Kanske hon borde hålla reda på det då. Ja. Russiagate. Uranium One. Och så vidare. Clinton. Avlyssning. Hackningar. Hunter Biden. Burisma. Och så vidare. Men det kanske är så här också. De här människorna måste ställas ut för vad de är. Det är ju ett jävla gäng ynkryggar och ingenting annat. Och man får väl säga så här, med de här i de egna leden, då får man vara fan tacksam för att inte omvärlden har varit elakare än de har varit. För i krig är det här ingenting man vill ha i närheten av sig. Det är bara så alltså. De har man framför sig helt säkert alltså. För det är ju annars en svensk paradgren det här att skjuta de egna i ryggen. Det är ju så. Ja. Jaha, USA varnar rebeller för att närma sig huvudstaden. Vi pratar alltså om Addis Abeba i Etiopien. Och vad ska man säga? Det här är ju liksom helt bedrövligt. Och rebellerna säger sig ha tagit över städerna Dessio och Kombolcha i Amhara-regionen som ligger knappt 40 mil norr om huvudstaden. Tidigare under tisdag meddelade USAs president Joe Biden att han vill utesluta Etiopien från frihandelsavtalet AGOA på grund av grova övergrepp mot mänskliga rättigheter. Och det kan ju vara så att om man tittar lite på Kalle Blomqvist-metoden så här, så kanske man klarar av att googla då ett annat ord som heter
också börjar på E då, kan man säga. Så får man väl se om man hittar någonting där. Och det kanske finns grejer ända bak till Haile Gebrselassie eller så där alltså. Det kan ju finnas väl etablerat så att säga. Och i så fall så får man väl nästan säga att det här kinesiska talesättet om ett fåtal svenskar så brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenhet kanske är översättningsbart till andra platser. Kan det vara det modus operandi, eller MO då, som man plägar säga internationellt? Kan det vara det MO som man använder generellt sett och som är byggt på det stöd man har av det svenska rättssystemet för att kunna göra det och inte få några straffrättsliga påföljder så länge man befinner sig i landet här? Och kan det vara så att den här donnan på advokatsamfundet är medveten om den här skiten? Kan det vara så? Och att hon nu kommer få uttala sin massa frågor rörande advokatyrens väl och ve och så vidare. Tror ni hon är glad för det? Ville hon bli frontfigur för det här, tror, i det här läget? När Robert O'Brien säger att det handlar om det svenska rättssystemet och inte en advokatjävel har sagt någonting på hela tiden. Jag menar, hur fan? Bara tänk tanken. Tänk tanken. Kreditjurist. Skuldmättnad. Inte ett ord på hela tiden. Jag menar, hur ser det ut att vara kreditjurist? Om de nu är tvungna att erkänna att det faktiskt är som jag säger till exempel då. Eller jag har sagt länge. Och det här med skuldmättnad, det var ju, från början var det ju ett ord som jag hade hittat på. Helt sådär, ut ur luften, och stagflation, det ville de inte stava till heller. Även om det fanns på engelska. Så. Mm. Är kreditjurist ett bra, liksom en bra grej då? Missar de grejerna? Det helt, eller? Är det seriöst? Är det någonting att lita på? Är det någonting man ska bygga eller använda för att bygga samhällets långsiktiga hållbarhet på? Kanske med det moralfilosofiska ställningstagandet i grunden, eller nej? Kanske inte? Nej. Nej, det vet man ju inte noga. Sådär. Jaha. Det är ju lite som det är med det här i de här sammanhangen numera. Och nu börjar då man varna för att de här 5G-signalerna kommer att interferera med flygplanselektroniken i övrigt. Och det är då liksom då den här Federal Aviation Authority som tycker då att de här flygplanstillverkare och operatörer, systemoperatörer, måste vara medvetna om det här nu. Och ja, vad ska man säga? Det här kommer bli problem framåt i december den 5. Och nu när man börjar torgföra de här olika brytpunkterna med datum på det sättet, då kan man säga så här, då blir det inte färre händelser som inte torgförs för den sakens skull. Så är det också. Så är det också. Nu kommer det att bli intressant. Intressant värre. Ja. Och det där är lite sådär halvtråkigt. Med att folk inte, när det börjar ta sån här fart. För nu går det fort att bli på efterkälken också. Så gör det ju. Eller så är det. Och det är ju faktiskt jätteskönt att ni är med på det här. Det är helt fantastiskt. Jag kan säga så här. Det var en lite annan feeling där då i typ, nu ska jag inte säga 2003-2004, för då var det en helt annan feeling också. Och jag vet det andra Irakkriget då, när den här jävla bonden med mausen då sköt ner Apache-helikoptern och flyglägeskartorna låg kvar på förarsätena, och självdestruktionen funkade och Svenska Dagbladet körde dubbelsida där. Ja. Och det var inte så lätt att försöka få ut det. Liksom, fan, hajar ni inte? Det är den här blåsningen för fan. Liksom. Det gick sådär. Det gick sådär. Ja, det var ingen bra optiskt klimat, helt enkelt. Så kan man säga. Det var helt alldeles för tidigt för allting. Sådär. Ja, så jag försökte mjövarkryger istället då. I samband med det. Ja. Hur som helst.
Och ja, Facebook, de kommer att stänga ner sitt ansiktsigenkänningssystem. Och det är naturligtvis inte alls sant. Utan det här kommer ju då att Facebook kommer att göra, men det här kommer att ligga i något annat bolag då, ungefär som vi sa. Och det här andra bolaget, till exempel Meta då, det här ägarbolaget, det är ju en intressant företeelse på det viset. Därför att det kommer att visa sig att det här med immaterialrätt är en fruktansvärt besvärlig historia om man ska hålla sig inom de regler som är skapade och ägnade att gynna ett allt mindre fåtal på ett allt större antal människors bekostnad, alltså hela tiden alla andra alltså som inte gynnas just av det där då. Och det här gäller ju även Facebook, nu är de på fel sida om staketet helt enkelt. Och det här med då biometriska data och biometrisk datalagring och serverhallar och så vidare, och det tror jag inte vi behöver koppla in på så där mycket. Ni känner igen det när jag säger det, och så tänker ni efter lite bara den enda, så ser ni ju faktiskt en bild då som faktiskt är ju också den här grejen. Men om man nu säger att de här internetjättarna är väldigt stora och väldigt viktiga i, eller ur många perspektiv, då kan man ju tänka sig att då kan det ju finnas en fördel i då att hålla de här kanalerna öppna och sen så att säga förändra de bakomliggande intressena, åberopandes då att det här ligger i inom ram, eller inom ramen för det allmännas bästa då då. Vad är bäst för allmänheten egentligen? Och det gäller ju bara då i stort sett att klä på den här juridiska personen eller de här entiteterna då så mycket ansvar så att de inte kan ta det. Helt enkelt. Ungefär som Evergrande där. Han har 8 miljarder och får en räkning på 350 liksom. Och han kan ju naturligtvis inte betala. Och, ja, men då får väl kinesiska staten kliva i liksom. Ja, vad fan ska någon säga? Nej, det kan de inte säga. Det gör väl de ändå då om de vill. Ja. De räddade ju det här uppenbarligen då. Det blev ju ingen konkurs. Nej. Och vem ska klaga? Ingen kan klaga. Men om man vill klaga, då får man betala. Och det går han inte med på. Det kan han inte. Jaha. Och ja. Det är mycket med de här sakerna. Och den här. I USA finns en sån otroligt viktig verksamhet, eller i Kanada rättare sagt, så är det ett covidutbrott i någon sån här gubbliga, och den här gubbligan då har fått ett antal av de här dött också då, de här spelarna, och det, ja, whatever vad det nu beror på, men. Och i faggorna på det här, eller hack i häl på det här, så är det inte utan att man ser att det ligger en anstrykning av att man vill ha en rättslig prövning på det här med om de här vaccinerna är faktiskt någonting att ha då. Är det vacciner överhuvudtaget här egentligen? Är det inte det här någonting annat? Det verkar mest vara rena geschäftet, att de ska tjäna pengar på det här. Faktiskt. Men vi är i alla fall villiga att gå så långt så att vi säger att det är en markör alltså i det här någonstans. Och det går alltså ut på att man ska ha bokfört vilka människor som har tagit det vaccinet. Av en eller annan anledning, och det är inte för deras andliga och själsliga resnings skull, om jag säger som så. Faktiskt. Inte alls. Och man vill ha då fastställt då i en domstol vad det här är för någonting egentligen. Det är ju det som ligger i bakvattnet på det här. Men som sagt, det är ju en process som är rätt så lång då. Jaha, Steve Bannon, han tycker att det var ju trevligt det här med Virginia, och MAGA spöade skiten ur Biden, McAuliffe då. Och ja, grattis till president Trump då. Det kan man väl tycka, det är ju bra. Så, och Bannon, han gör det han ska som vanligt. Och de här trollen som är online, de ska sättas i finkis då, säger man då, i den här Metro, den engelska varianten alltså. In its current form, the bill would focus on threatening social media companies with fines up to 18 miljoner pund då. Och det är bara för att de inte tar hand om det här.
Men det är återigen, är det här plattformar eller är de utgivare och så vidare. Det finns alltså en rad olika sätt att hantera det här på. Det ska vara stämningar, det ska vara från staten, det ska komma från alla håll. Hela tiden. Och till slut blir ansvaret för allt det här, den här jävla soppan, överväldigande. Och de kommer inte kunna göra ett skit åt den saken. Whatsoever alltså. De kommer aldrig undan. Finns inte en möjlighet. Jaha. Och ja, man kan väl säga så här att det är många nu som tycker att det är konstigt med här med Ghislaine Maxwell, och man kan säga att ja, det är anonyma vittnen säger domarna tillåtna och så vidare, och det är väl nästan så att man tänker sig att nu kommer det slås på trumman ordentligt alltså. Anonyma vittnen som frågas ut. Ja, vad kan det möjligen bli av det då? Det kan ju liksom... ja, det får ju Edward Snowden att framstå som... smått diskret i alla fall. Det här kan bli som det blir helt enkelt. Det kan bli väldigt svängigt. Och så har vi Svin-Erik i farten då, och när han inte sitter och talar om att när tullen är underbemannad och man kan köra in hur mycket vapen som helst om man är fyra personer i bilen, så blir han då lite upprörd över det här när man från SVDs sida och ja, 10 nämndemän anmälda på 2 månader, och någon säger att det här är toppen på ett isberg, och då bara för de sitter och sover då på rättegångarna, och det tycker Svin-Erik är inte alls rättvist att säga så, där man kan koncentrera sig på sådana här saker när man ser ut så där. Mm. Ja. Ja, är som det är med Svin-Erik faktiskt, och han är ju då naturligtvis en bra kompis med Ygeman. Kan vi meddela också. Vi hade en liten incident med Ygeman och Svin-Erik en gång på Almedalen, och ja, där kan man väl säga så här, där var det färdig haft med allt möjligt vidare förtroende för de där 2 lökarna. Det var de mest tramsiga tönterierna som har skådats i princip, och det där är väl ingenting man förväntar sig av en åklagare liksom. Det är ju som små tjejer på 5 år kanske, men nej. Ja, och då kommer det då med de här FNV-toppraderade mejl om vapenexport. Det gäller alltså vapenaffärer, det vill säga JAS, och man har från FNVs sida raderat mejl då om vapenexportfrågor, och man önskar teckna kontrakt då inom innevarande år från ett annat lands sida. Och man måste väl ändå ställa sig frågan så här, nu är inte vi riktigt på det klara med hur man menar att det här ska tolkas, det de säger i det här. Därför att var det inte så att det här var ett privat företag, det här Saab i alla fall då, eller? Men det var ju spioneri mot det här företaget, och det var därför de hade lyssnat av de svenska politikerna och sådana grejer. Eller det var ju inte därför, utan det var för att kartlägga den djupa staten man avlyssnade när man gjorde det. Men i alla fall då, så man sa ju att det var Saab i alla fall då. Mm. Men alltså, är det så att det är FNV och de här olika, är det någon jävla säljorganisation för Saab? Eller hur fan menar de att det ska tolka att det fungerar egentligen? De har ingen säljsida på det viset annars, som andra bolag har. Eller har de det? Vad ska de med FNV till då? Om det är så. Och det här med att de ska ligga emellan med finansiering och sånt här. Är det liksom sånt som... är det, varför då? Varför ska då den svenska befolkningen göra det? Vad får de för det? Det kan man fråga sig. Det kan man fråga sig. Den fina förmånen att ha Investor i landet kanske är svaret på den frågan. Man vet ju inte. Jaha, i Indien så har man då i Calcutta hittat att barn misstänks leva i misär i skogen, socialtjänsten i Sundsvall anmäld då. Och det kan man väl kanske tycka är
det tar liksom aldrig slut det här. Och ja, det är helt otroligt alltså hur djupt det här sitter. Och det händer att jag gör såna här anmälningar, det är inte konstigt i sig. Sällan lämnar jag det till vår kompetenta personal att ta hand om. Jag litar på att de gör ett bra jobb, okej? Okay? Det där litandet verkar ju vara lite sådär när man hittar barn i skogen. Eller? Har vi förstått någonting fel här nu? Eller hur menar han då? Det där är ju konstigt. Ja. Nog om det då, men raljera om det där kan man ju göra, men det är ju som helt bedrövligt alltså. Jaha, och på samma tema då, lite längre norrut då i Kiruna, då så ruttnar fisken från huvudet som vanligt, och det förbryllar LKAB ganska mycket här nu i Kiruna, därför att det saknas blyga 1600 kubikmeter olja. Och jag vet inte exakt om det oljefatet, vem som körde ut det. Om de inte märkte det i vakten då, på haket. Eller om de körde ut ett par fat om dagen. I några år. Eller hur fan gick det här till egentligen? 1600 kubik. Man körde in tom tankbil och körde den därifrån full. Kanske. Det låter väl kanske mer som den modellen och den snarast enda möjliga modellen också. Faktiskt. Det är ju sådana volymer så det går inte att stjäla sådär liksom. Och någon jävla hamn ligger ju inte i närheten så det går inte. Det måste vara tankbil. Jaha. Men det var inga insyltar i största allmänhet eller i övrigt. Nej, men det är bra, då vet vi det. Sådär. Det är alltid sin ordning då som vanligt. Jaha. Hård intern S-kritik borde vara panik i arbetarrörelsen. Nu, det vill säga, nu flaggar man upp för att SD ska göra den här briljanta insatsen här och komma in på banan här, och Jimmy kommer på den vita springaren. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju liksom vad det är. Kritiken mot den globala djupa staten. Ja, men det håller vi på AFS. Jo, men nu säger väl ändå Kasselstrand att han tycker väl att det är bra med Investor. Det har han skrivit. Vi har korresponderat om det. Så jag har skärmdumpar på det. Så han tycker de gör bra grejer. Ja. Det är inget problem. Nej. Och så. Då vet vi det. Och det är inte det som är det fundamentala problemet för de grejer han gnäller över sen heller. Nej, det är inte. Ja, då vet vi. Det kommer säkert hjälpa mycket. Vid det politiska rodet. Det kommer bli en succé. Helt givet, helt enkelt. Jaha, och 4-åriga Cleo rövades bort från tält i Australien. Och jag vet inte heller om det är lite samma visa. Men här kan man ju säga att där visar man på ganska tydligt att man ägnar sig åt en ganska utbredd övervakning, massövervakning. För det är som är den enda möjligheten till att man har lyckats lösa det här då. Om man inte haft en väldigt tur då, som man också kan ha i de här olika sammanhangen. Fast tur och underrättelsetjänster, de känns inte alltid som de umgås så intimt då. Faktiskt, även om det framhålls ofta som att de gör det. Men i verkligheten så är det inte så ofta så. Jaha, och det här med brittiska kungahuset och allting det här. Och vi slår ett slag återigen, ett inlägg för ett år sedan då, angående den här William Forbes Sempill där, Forbes alltså, inte den här Digilodigilej, vad heter det? Var inte det de? Jo, det var det kanske. Ja, men i alla fall, Forbes-familjen var ju en sån familj som var inblandad i massa olika saker, och det här är bra om ni läser på bloggen om. Det är faktiskt jättebra, och det handlar som vanligt om samma gamla geopolitiska utvecklingsförlopp och vilka gubbar det här handlar om. Vilka finns inblandade? Det är bröderna Dahl, så det är Wallenberg, så det är OSS, och det är, nu är det inte Perkins Coie, så det är Salvan Cromwell i alla fall, och så vidare och så vidare. Det är samma som vanligt. Det här har hållit på. Tro inget annat.
Jaha, och vikingarna var först på månen då enligt Elon Musk. Och det kan man ju kanske tycka är lite udda. Och han möjligtvis menar han någonting i de här sammanhangen. Faktiskt. Till och med på månen, inte bara på Azorerna då, utan månen också först. Lite trevligt sådär att tänka på vad han kan mena. Norge vill samla Norden mot techjättarna, säger Epoch Times. Och ja, företag som Google och Facebook betyder så mycket i livet för så många, vi vet, men vi vet lite om hur de fungerar. De betalar inte skatt och de tar bort innehåll som de inte gillar. Och så vidare så här. Och det här är naturligtvis ett steg i den riktningen där man kommer att komma fram till att det är den underliggande telekominfrastrukturen som verkar ledande för all sån här verksamhet. Och det är där kontrollen måste ligga, det är precis som kraftförsörjningen. Det kan inte vara så att man hamnar i en situation där betalningssystem och allt sånt är avhängigt enskilda vinstmaximering. Då kommer de ta betalt ordentligt. Det är helt säkert. Hys inga tvivel. Så kommer de att göra. Helt säkert. Jaha, och vad ska vi säga? För att göra lite så här mera optiskt, då är det en bild helt enkelt, så kan vi säga så här: succé på Arsenalsgatan, och det handlar om The Swedish Kings of Cyberwar. Alltså enkelt uttryck så kan väl alla länder med betydande Ericsson-baserad telekominfrastruktur vara med i det här Five Eyes då. Det verkar ju jättebra. Och så får vi se hur man ser sen då på den svenska närvaron i det här spektaklet. Och det här kommer då i anledning av att amerikanska kongressen börjar få idéer om att de ska expandera Five Eyes med att lägga till då Indien, Japan, Tyskland och Sydkorea. Och jag vet inte, det är väl lite grann som i NATO, om alla är med i NATO, vem är det de ska kriga mot då? Kanske. Det alla de här alltid har gemensamt i alla fall, det är Ericsson-närvaro. Det är helt säkert sådär. Och det är alltså inte bara älgar som går till slakt i tider som detta. Och det här Five Eyes alltså, det är en allians som delar underrättelsetjänst mellan USA, Storbritannien, Australien, Kanada, Nya Zeeland och Sverige då, som sitter där som ett sjätte öga och har hand om själva teknologin, hårdvaran i de här sammanhangen, har alltid varit så. Alltså, och det har vi tjatat om så mycket, så det tar vi faktiskt inte igen här nu. Utan vi får väl säga så här då, att ja, men då, det är väl säkert att de kommer upptäcka att Sverige finns där. När Swedish Kings of Cyberwar existerar ju trots allt. Och utifrån det sätt så är det nog svårt att se att de ska de riva hela sin telekominfrastruktur och bygga ny. Nej, det kommer ju inte att hända. Och allihopa har ju naturligtvis någonting att säga om Ericsson i de här sammanhangen. Och man kan ju säga så här att de som har tagit emot mutor av Ericsson i de länderna kommer ju vara otroligt lätta att få sjunga. Det är bara att säga så här, det är strafffrihet på er, rakt av, under förutsättning, och ni får pension livet ut, ja, under förutsättning att ni vittnar mot Ericsson. Ni ska sätta er lojalitet där den ska vara. Annars får ni flytta till Sverige, byfånar liksom. Ja. Och de kommer sjunga. Nå, så in i helvete, och de kommer sjunga. Och sen då? Och de här länderna, ja, de kan döma ut viten. Och det kommer inte bli vid domstolen på Brunnsgatan. De här rättegångarna kommer gå. Nej. Med alla de här länderna då, alltså USA, Storbritannien, Australien, Kanada, Nya Zeeland. Ja, och då kan man ju säga då liksom att lägger man då till Indien, Japan, Tyskland, Sydkorea till det. Jaha, vem ska tjafsa nu då? Vem ska tjafsa? Ja, Sverige givetvis då. Eller Investor. Hur kommer det att gå? Åt helvete såklart för Investor. Det finns ingen möjlighet att det blir något annat. När de andra gaddar ihop sig på det här viset, då är det som det är. Och på tal om att gadda ihop sig, och vi brukar prata om Carnegie, så har Kamala Harris blivit välkomnad till New Yorks Carnegie Hall. Och då fick hon ett fint,
Let's Go Brandon och De Blasio kan man väl säga i nian. Och det var väl skönt för henne, kan jag tänka mig. Och ja, det här är ju lite grann som vi har sagt tidigare. Det här är vad det är nu. Positiv särbehandling för de multinationella företagen, och varför ska de förbättra sina vacciner när man bara kan ändra på definitionen av vaccin för att passa deras ineffektiva vacciner också. Grattis alla skeptiker där ute. Ni tog upp tillräckligt med oro för att CDC gick och försökte förändra verkligheten. De tidigare CDC-definitionen av vaccin och vaccination 26 augusti 2021. Vaccin, en produkt som stimulerar en persons immunsystem att producera immunitet mot en specifik sjukdom, vilket skyddar personen från den sjukdomen. Vacciner administreras vanligtvis genom nålinjektion, men kan också administreras genom munnen eller sprayas i näsan. Vaccination, handlingen att introducera ett vaccin i kroppen för att producera immunitet mot en specifik mot en specifik sjukdom, ja, precis. CDC:s definitioner av vaccin och sedan 1 september 2021 har ändrats lite grann där. Och ja, man ändrar på några ord helt enkelt, ord är viktiga i det här, och det låter så här: ett preparat som används för att stimulera kroppens immunförsvar mot sjukdomar. Vacciner administreras vanligtvis genom nålinjektioner, men vissa kan administreras genom munnen eller sprayas i näsan. Vaccinhandlingen, att införa ett vaccin i kroppen för att ge skydd mot en specifik sjukdom. Och det här orsakade lite kontroverser då, kan man säga. Så representanten Paul Massey var bland de första att observera förändringen och notera att definitionen gick från immunitet till skydd. Ja, och på den vägen är det liksom. Och det här måste folk se. Det måste vara en klar optik. Folk måste förstå hur man ska sätta det här i förhållande till annat. De måste få möjlighet att referera till det här. Kontantdöden stoppas, vi behöver nya bankomater, och ja, det är ju som det är nu här. Det kommer inte att bli någon utfasning av kontanterna. Det finns inte, det är tesagt på så vis utifrån. Det blir inget digitalt fängelse, helt enkelt. Har man inte sett det på något annat borde man klara av att se det där. Vi tar upp den här fina dalahästen, och vi tar upp Rida Ida Ranka, och vi tar upp Erik den 14, och vi har lite Karl Gerhard med som ingress i de här sammanhangen. Vi tar upp lite om Göran Persson i den delen också. Och ja, det är då frågan om Karin Månsdotter då också. Och ja, jag vet inte, vi har ju en hel del svenska medier som börjar ta sig i rätt riktning, och det måste vara så också nu. Men det är ju ingenting som glömmer någonting annat, det här är stacklat. Så är det. Tro inte mer än så. Jaha, och vad ska vi säga om det här med time-omslaget? Jag vet inte om vi säger något om det överhuvudtaget, det blir ju lite sådär, ja, halvmuppigt faktiskt. Och det här med varumärkesskyddet, det blir ju lite, ett kinesiskt företag har alltså det här Meta med i ett sammanhang också, det kommer bli rättsprocesser kring det där, och så har då, ja, Saki, han har att ta sig den ändan också naturligtvis, så det kommer med ett brev på posten också. Och Mike Pompeo, han vilar inte på hanen längre, och han säger att det var trevligt det här med valet, och han ser fram emot att arbeta med den här vinnaren i valet då. Och det lägger väl kanske lite, eller väcker väl frågan lite grann, i vilket sammanhang då, Mike Pompeo? Ja, det kanske är så Mike Pompeo vet någonting som inte vi vet. Och med det, kära vänner, så får vi väl anse att själva, ja, vad ska vi säga, mellantiden i den här veckan är klar i och med det här myset. Och vi får väl se hur mycket det står på, och som sagt, ni ska ha det största av tack. Någon skrev ett mess, eller om det var i en kommentar, att det känns lite som att det håller andan, och det kan ju vara så. Och ju mindre hastig accelerationen blir nu, desto större möjlighet har människor i allmänhet att ta till sig den information som de delges.
Det är alltså inte att gå från 0 till 100 på en halv sekund här nu som är den bästa pedagogiska vinkeln på spaken. Men ni gör ett fantastiskt jobb med det. Helt fantastiskt. Det är jätteroligt att se verkligen. Tack för går på Swish och Patreon och tack för att ni gör det ni gör. Alltså, det är det absolut viktiga i alla sammanhang. Annars sitter vi jävligt torrt till alltså. Utan er och den här bredden som vi håller på att växa oss till. Det är bara som det är. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Tack för att ni följer telegramtjänsten. Och med det kära vänner så tror jag att vi hörs antingen imorgon eller på fredag. Det beror ju på om det inte blir någon sån här jävla tokrusning nu då. Men förhoppningsvis, det är mycket som ska till. Det förstår ni själva. Och ju mer ordnade former som utvecklingen går under, desto bättre är det för resultatet. Desto mindre onödigt lidande kommer att tillföras. Okej, med det en trevlig onsdagkväll så hörs vi på fredag.